Jason du kom. Åh, vad snällt. Veronica? Ejsta. Du tar 15 sekunder på dig när vi går lite direktsändning. 10. Pass på. Okej, bra. Jag måste gå. Hej. Gud, jag är så skott det här. Ja. Det var Daniel jag sökte, men han var inte här. Tack för det, Ove. Vi lämnar direkt över till lantrådet, Veronica Törnås. Tack för det. Välkomna till den här presskonferensen idag, onsdag den 25 mars. Det som ni ser här, om ni riktar kameran mot eller om jag kanske flyttar lite på mig, är en så kallad coronaguide. Jag hade en del tekniska problem här, jag ber om ursäkt. På den här bilden ser ni en coronaguide. Det är Institutet för hälsa och välfärd som har tagit fram den. Och det är svenska YLE som har gjort själva layouten på den. Och vi har fått tillstånd att använda den. Och jag vill börja med den här. För det jag vill säga nu inledningsvis, det är att coronapandemin kan bara bekämpas om vi alla hjälper till. Och det finns hela tiden frågor, ska vi göra si eller ska vi göra så? Jag tycker att om man tittar igenom den här så står det ganska klart vad man kan göra och vad man inte ska göra. Jag kommer inte att beskriva den något närmare. Det finns tre olika kategorier som ni ser. Man kan vara smittad, man kan vara 70 plus eller man kan vara frisk. Den här bilden finns redan utlagd på landskapsregeringens hemsida. Den finns på THL, Institutet för hälsa och välfärd. Och den är en riktlinje som återigen poängterar det som både presidenten har sagt, det som vår statsminister har sagt och det som landskapsregeringen har sagt flera gånger. Alla har ett ansvar. Med det så går jag över till en kort lägesbeskrivning. Varje morgon nu, klockan 7:15, så samlas landskapsregeringens underlydande myndigheter och statens myndigheter till ett gemensamt avstämningsmöte. Det här är en rutin som vi arbetar upp, inte för att det finns ett akut behov i dagsläge, utan för att vi vill formalisera samarbete så att det ska fungera väl ifall situationen försämras. Det vill säga, precis som vi tidigare har gjort så jobbar vi hela tiden lite framför den aktuella situationen för att kunna möta den. I den här tråden som vi säger på morgon så träffas polisen, gränsbevakningen, statsmakten, alarmcentralen, Mariehamns räddningsverk, räddningsområde Ålands landskommuner och landskapsregeringens sambandscentral. Där ger vi en kort uppdatering. Är det något speciellt som polisen vill rapportera in? Inga detaljer utan både övergripande planer som kan hjälpa andra myndigheter i deras arbete. En kort avstämning. Efter det samlas landskapsregeringen till en överläggning. Och därefter så rapporterar fyra centrala avdelningar. Det varierar lite men i dagsläget är det infraavdelningen. Det är Ålands hälso- och sjukvård, alltså social- och hälsovårdsavdelningen. Det är näringsavdelningen och utbildningsavdelningen. Rapport över underlydande myndigheter. Något speciellt som har inträffat? Finns det några svårigheter? Har man ont om folk? Många som är sjuka? Hur ser distansjobb ut? Klarar man arbetsbördan? Kan vi flytta personal emellan? Alltså en allmän kartläggning från landskapsregeringens sida. Och det som är nytt nu när vi har corona, det är att den allmänna förvaltningen och underlydande myndigheter påverkas av det här. 50% av tiden går ungefär åt till vanligt arbete och 50% av tiden går åt till åtgärder som är kopplade till corona.
Och det gör också att beslutsgången nu är något avvikande från hur det tidigare har varit. Det vanliga arbetet, besluten som fattas av respektive minister eller tjänsteman, annonseras på samma vis som tidigare. Det möjliggörs för medierna och allmänheten att ta del av alla de besluten. Men allt det arbete som är kopplat till corona, om det så gäller en juridisk bedömning, om det gäller information till allmänheten, om det gäller information ut i avdelningarna, om det gäller information till andra myndigheter, går igenom en ledningscentral. Ledningscentralen har kommunikationsansvar utåt och det är ledningscentralen som koordinerar och beslutar om all information som lämnar landskapsregeringen som på något vis är kopplad till corona. Därför kan jag tycka kanske lite som en parentes att den kritik som riktades igår mot infrastrukturministern över hans agerande i transportfrågan västerut var missriktad. Den ska riktas direkt till mig. Det är jag som ansvarar för att det verkställs. Den vanliga delen på infraavdelningen är hans område. Allt som är kopplat till corona och beredskapscentralen är mitt. Bara som en förklaring till hur vi arbetar nu. Vi har tre stora huvudfrågor som vi kämpar med. Och när jag säger kämpar så menar jag faktiskt kämpa. Det första är permitteringar som vi får mycket frågor om. Vad är det som gäller? Är det 5 dagar som gäller? Är det 14 dagar som gäller? Och om det är 5 dagar som gäller, när i så fall börjar de 5 dagarna gälla? Det här som rör permitteringar är ju till allra största delen finsk lagstiftningsbehörighet. Och vi har idag fått information om att man förbereder ett lagpaket och att det kommer processas de här närmaste dagarna. Det är ju så att individens rättigheter och skyldigheter ska stadgas i lag. Och det betyder att även permitteringstider och annat måste finnas definierade i lag. När Finlands regering gick ut och sa att man ville sänka dagarna till 5 så var det en inriktning som man ville visa Finlands befolkning att i den här riktningen vill vi gå. Men beslutet kan inte verkställas förrän det har laglig grund. Vad gäller transporter österut så finns det bra plats för gods. Det är det vi främst talar om nu. Vad gäller västerut så vet jag att det finns en irritation ute i det åländska näringslivet. Att den här frågan inte har lösts tillräckligt snabbt. Om det är någon tröst kan jag säga att ingen möda har sparats på någon nivå för att få en lösning till stånd. Och jag hade hoppats att vi skulle få ett positivt beslut idag och kunna presentera på den här konferensen, men tydligen inte. Men det är åtminstone har avancerat betydligt mycket närmare än vad det var igår. Vi avvaktar ytterligare tills imorgon och får vi inget beslut för nästa vecka så är det min bedömning att de hos landskapsregeringen helt enkelt ombesörja på egen hand att transporterna kommer igång. Man kan tycka då att är det nog så viktigt att oljan kommer hit och lite annat som behöver transporteras härifrån. Det är väl inte livsviktigt? Och svaret på den frågan är nej. Nej, det är inte livsviktigt. Men däremot är det livsviktigt att det näringsliv som funktionerar verkligen har möjlighet att både importera och exportera sina produkter. För det är det näringsliv som nu fungerar väl som vi verkligen behöver skapa goda förutsättningar för det är endast där som vi nu så att säga, det gör hela det åländska samhället till godo. Vidare så hade kommit ett påbud från Finlands regering att restaurangerna ska stänga. Jag vill säga att det är ett inriktningsbeslut som man har uttalat att restaurangerna ska stänga ner. Det finns fortfarande inget direkt lagstöd för att göra det. Det arbetet pågår som bäst i grundlagsutskottet och det samtal som jag fick precis alldeles före vikens sändning indikerar att beslutsprocessen där kommer att vara väldigt snabb. Det råder fortfarande en viss oklarhet rent juridiskt huruvida det finns lagstiftningsbehörighet eller om vi på Åland behöver stifta en egen lag. Man kan säkert lyfta upp det som ett problem och fundera att hur kan det vara så?
Jag har själv ställt mig den frågan många gånger under de här sista veckorna. Hur kan det vara så? Men det är sist och slutligen inte det som är det väsentliga. Det väsentliga är att vi har ett undantagstillstånd i landet. Det är det första. Det andra att vi med alla till buds stående medel försöker platta ut den här smittkurvan så att vi ska klara av att kunna hantera det. Och det tredje är också att ge hopp och framtidstro till alla ålänningar och även andra. Att det finns ett liv efter det här också, men det är en bra bit innan vi har kommit igenom det. Vi jobbar vidare. Och så fort vi får ett besked från Helsingfors och det juridiska läget är klarlagt, så vågar jag säga redan nu att våra rekommendationer kommer att bli de samma som man ger i Helsingfors. Såvida man inte där då går in för regionala avvikelser. Då får vi följa det. Som i allting annat så är det här ett... Allting händer i ganska rask tempo. Det som var beslutat igår kan vara ändrat idag. Så är det. Jag tror jag stoppar här nu och så bjuder jag fram hälso- och sjukvårdsdirektör Jeanette Pajonen, som har lite dels nyheter från OHS vad gäller coronasmittan och hur man hanterar den och antal insjuknade. Och dels också är beredd att svara på tilläggsfrågor kring budgeten som presenterades igår. Varsågod Jeanette. Tack, Lantråde. Jo, jag ska börja med lite uppdatering. Uppdateringen är ju då fram till igår kväll. Nu har vi 117 provtagna på Åland. Vi har 98 svar, 93 negativa och 5 positiva. 4 unga vuxna som rest i olika länder, ingen koppling till varann. Fortfarande en medelålders som är nära kontakt till en av dem som rest. Alla har milda symptom och får då den vård de behöver i sina egna hem. Och smittspårningen är då gjord för alla. Lite om symptom. De 5 positiva fall som vi har hittills har alla lindriga symptom. En del av dem väldigt lindriga. Symptomen är inte heller på något sätt karaktäristiska, utan de kan vara precis som vilken luftvägsinfektion som helst. Det kan vara lite ont i halsen, det kan vara lite feber, det kan vara hög feber, snuva, täppt näsa, kroppsvärk, och det här då i olika kombinationer. Vad betyder då det här? Jo, det betyder det att alla med förkylningssymptom idag ska tänka på det som att det kan vara covid-19 och man ska absolut stanna hemma. I det här läget finns det ingenting, jag är bara lite förkyld och så går man på jobb. Är man förkyld så stannar man hemma. De med lindriga symptom så kommer vi fortsättningsvis inte att testa. Och man behöver inte heller kontakta sjukvården, men man ska alltså isolera sig. Om man får mera symptom och börjar fundera på att man skulle vara behov av läkarvård eller man vill åtminstone höra sig för, så då ska man göra som vi har sagt förut, man ska ringa coronatelefonen. Att här med det har ingenting ändrat. Lite uppdatering också kring rekommendationer som har nu ändrat då från THL, och det är precis som vårt lantråd sa att det som var gällande igår kanske har ändrat till idag. Det ändrar hela tiden och vi gör vårt bästa för att hela tiden följa med och uppdatera våra rekommendationer. Idag heter det alltså så här att har man förkylningssymptom så ska man absolut stanna hemma under hela sjukdomstiden plus en symptomfri dag. Förut har vi sagt att det är sjukdomstiden plus 2 dagar som är symptomfria. Det här har alltså ändrat. Men, och det stora men som kommer är det att handlar det om personal inom hälsovård, sjukvård, äldreomsorg, så är det fortsättningsvis så att det är sjukdomstiden plus 2 dagar. Det här är viktigt att man kommer ihåg. Det var egentligen uppdateringarna från OHS den här gången. Varför
förlängning av att eller går ut med att man ska vara hemma även om man misstänker att man är smittad och inte kommer att testa sig, om man har milda symptom. Det är en rekommendation som har funnits tidigare. Jo, det är enligt de testdirektiv vi har idag. Vad säger du om antalet testade? Det är ändå ganska många och många negativa svar. Indikerar det att antalet har varit testar sig? Det kan man väl säkert säga att det är, för att det betyder ju att man kontaktar coronatelefonen och man funderar, och visst är det en indikation på att man tar det här på allvar. Och det sker ju ändå alltid en bedömning när man ringer då till coronatelefonen, så görs det en bedömning individuellt att behöver man testa eller behöver man inte. Andra frågor? Någon tråd det försvann. Hur är det med de här uppdaterade siffrorna som kom från THL, där man befarar att det ska kunna ske en större våg i Nyland på grund av att många som har kommit hem från resor har så att säga inte nåtts av de här karantäns önskemål eller direktiven. Man uppdaterade sina analyser igår, vad jag förstår. Jag har faktiskt inte hunnit titta på det här något desto närmare, men jag vet att vår landskapsläkare följer ju noga med det här, och sen också då vår chefläkare som jobbar strategiskt med de här frågorna. Men det är klart att det är extra viktigt nu när det är fortsättningsvis är många som återvänder från resor, att man är medveten om hur de här karantänreglerna ser ut och vad rekommendationerna är och vad som hör till kategorin som man måste göra. Vi kommer då på fredagen så kommer vi att gå igenom de här karantänsdirektiven igen en gång och också se till att det finns uppgifter på de ställen som det behöver finnas, på hemsidor och till hamnarna och så vidare. Det jobbar vi på. Vad är definitionen för samhällssmitta? Det var ju bara en som har smittats av att nära kontakt med en som har varit sjuk. När kommer man till den här gränsen för vad som räknas som samhällsspridning? Nu är det ju så att de som vi nu har testat, så då vet vi att de har en resa. De har varit på en resa helt enkelt. Vi har kunnat spåra deras kontakter och vi vet hur den här smittkedjan ser ut. Sen när man har tappat kontrollen över det, och så då börjar vi liksom prata om följande nivå. Det här är ganska medicinskt, som också landskapsläkaren gärna får utveckla lite mer på fredagen. Men på Åland är vi alltså inte där. Utav de som har rest, kommer någon av dem från Finland, alltså från riket? Det vet jag faktiskt inte, för att vi försöker hålla det på den nivån att de uppgifter som jag delger er här, det är de uppgifter jag känner till. Sen är det våra smittskyddsläkare och de som sköter smittspårningen som vet mer om. Och så får det hållas. Hur kommenterar du det budgetanslag som OHS har fått i den här resursbudgeten som klubbades idag? Och den innehåller ju egentligen två delar. Det har ju varit väldigt, väldigt svårt. Ja, nästan snudd på omöjligt att uppskatta vad egentligen de här coronas effekter på en budget kommer att ha. Vi har ju gått igenom alla olika tänkbara scenarier och den äskande om tilläggsbudget vi har lämnat in, så handlar ju om den period som vi uppskattar att vi kommer att belastas av det här coronaviruset och dess effekter. Alltså 6 månader har vi tagit höjd för. Den innehåller ingenting sånt som vi tror eller tänker att ska ske därefter. Det kommer ju att efter att vi har kommit ut på andra sidan från det här, så kommer det ju också att vara en hel del utmaningar med operationsköer och så vidare. Så det finns ingenting sånt i det här. Just nu har vi jobbat bara med corona här och nu. Men det är allt från personalkostnader, det är köp av tjänster, det är extern vård utanför Åland.
Det är också ett investeringsanslag för medicinsk apparatur. Hur fungerar samarbetet mellan till exempel sjukhuset i Åbo i samband med det här? Har man utvidgat samarbete? Det fungerar väldigt bra. Alltså Finland brukar man delas in i upptagningsområden. Man brukar benämna det för ERVA-områden. Och nu har man då gått ut med det att Åland hör nu i det här fallet ihop med Åbo, så vi får bra stöd och hjälp därifrån. Vi rapporterar till Åbo om våra fall och dylikt, och också när det gäller då material så är det där vi har kontakterna. Och så är det ju förstås de närmaste kontakterna om det skulle vara så att vi behöver skicka bort patienter som är i behov av sån vård som vi helt enkelt inte klarar av att ge här. Vilken typ av vård kan vi handla om? Nu, om vi hamnar in i en sån situation att vi har många patienter i intensivvård, så kan det hända att beroende på hur vår personalsituation ser ut, så kan det hända att vi också till exempel byter någon patient, att någon som är lite lättare kommer till oss, någon som är väldigt svårt sjuk flyttas till Åbo. Det här är sånt som vi efterhand bygger processer för och tar höjd för. Har man något samarbete på svenska sidan också? Fortsättningsvis det samarbete som vi har haft förut. Är det mindre belastning på coronatelefonen nu på HS? Jag tror inte att det är mindre belastning, för ni ser ju att det ökar i stadig takt med antal provtagningar. Men vi är ju jätteglada för att det finns den här telefonlinjen på landskapsregeringen som dit då den här andra typen av samtal styrs, som då i första skedet kom till oss. Så på det sättet är det absolut mindre belastning. Men efterhand så är det ju så att det är flera människor som ringer och det är flera människor som provtas, så att vi utvidgar resurserna efterhand som det behövs. Flera frågor på det? Inga flera frågor? Jag har frågor till lantrådet. Precis, får jag bara ta lite till här. När det gäller tilläggsbudgeten och förslag som finns där, så pågår lagtingsdebatten nu för fullt, och finans- och näringsutskottet kommer att processa den här tilläggsbudgeten imorgon. Så efter det så får vi mera svar. Det är tänkt att den ska klubbas på fredag i lagtinget, så ligger den preliminära tidsplanen nu, och där finns ju stöd både riktat mot individnivå och mot företag. Vad gäller vår intern telefon så är det tydliga önskemål i morse från Alarmcentralen och nu också från Ålands hälso- och sjukvård att vi fortsätter med den. Jag vågar faktiskt inte säga hur många samtal det har varit idag, för att jag har inte riktigt hunnit stämma av det, men vi låter den gå samma tid som tidigare från 08.00 till 20.00. Vidare, den här något optimistiska synen som jag hade om transporter västerut är något mindre optimistisk nu efter att jag fick ett samtal där vi för tillfälle inte får ett jakande besked från försörjningsberedskapscentralen. Man vill ha ytterligare uppgifter av oss, och jag vet faktiskt snart inte vad vi mer ska redovisa, men vi tar nya tag igen och så gör vi ett nytt försök. Det är det. Ja, jag kan inte räkna dem alla, om man säger så. Avslutningsvis så skulle jag vilja säga att vi har fört en diskussion här kring de här presskonferenserna. Att finns det ett behov av att fortsätta med dem, eller är det så att det är ganska lite information vi kan presentera egentligen? Det är klart att läge förändras hela tiden, men det är oaktat. Men åtminstone den här veckan ut så fortsätter vi, och sen behöver vi göra en evaluering. Kanske tillsammans också, eller tillsammans med våra lokala media här, om det finns ett behov av att fortsätta med det eller om det inte finns. Det får vi ta ställning till då, men åtminstone imorgon onsdag och fredag så blir det samma tid, samma plats, alltså klockan 16.00. Det var vad jag ville säga idag. Tack! Och nu frågor. Men vi kan ta det som du nämnde där, att du inte vet vad mer ni ska redovisa. Vad är det som ni har redovisat? Vad vi har redovisat egentligen, det är ju hur vi har, som vi har försökt redovisa över tidens gång,
Det är hur vi har förändrat vår organisation för att vara renodlad offentlig förvaltning där vi fattar alla våra beslut utgående från lagar och paragrafer till att i princip halvera både personalstyrka och annat och styra om det till en organisation som hanterar ett landskap i ett land som ligger i beredskapsläge med allt vad det innebär. Och frågor från lyssnare. Det är på väg hem flera finländare från utlandet. Hur många är det som är bosatta på Åland? Har du någon uppskattning på det och hur ska man ta hem dem i så fall? Ja, jag såg på utrikesministeriets sida, det är ju de som ansvarar för transporterna av återvändande finländare, att man har satt in extra flyg och att man gör det också på nationell basis, att man försöker hjälpa de nordiska länderna sinsemellan. Så det ansvaret är i första hand riktat, eller det ansvaret har i första hand utrikesministeriet att försöka bistå där. Vi har ju inte möjligheter att på egen hand sätta in flyg och flyga tillbaks folk. Det har vi inte. Men ingen uppskattning på hur många människor det kan vara så? Nej, det vågar jag inte uppskatta. Är det så att man vill ha siffrorna hur många som nu återvänder, alltså via Långnäs som är enda hamnen som tar passagerartrafik nu alternativt med flyget, så är det ju lämpligt att man kontaktar gränsbevakningen. Det är de som har ansvar för landets gränser, det är de som har siffrorna. Förstår jag rätt nu med det här restaurangstängningen, det är fortfarande oklart huruvida Åland skulle kunna agera annorlunda än vad riket bestämmer, men att ni oavsett kommer gå på rekommendationerna från Finland, ifall de inte säger att det finns regionala undantag? Vi ska säga så här, det finns en juridisk verklighet nu och så finns det en praktisk verklighet. Och i den praktiska verkligheten så vet vi att det finns ett lagbeslut som säger att landet är satt i undantagstillstånd. Det vet vi, det finns det ett lagbeslut på. I det lagbeslutet finns det indikationer och också delvis lagstiftning som säger att vi måste försöka minska smittspridningen. Alla åtgärder vi vidtar är egentligen för att platta ut den här kurvan och minska smittspridningen. Men explicit vad gäller restauranger så ingår de ju också där. Det är därför man har den här begränsningen om 10 personer till exempel. Men man har inte det på den juridiska sidan sen. Alltså i den praktiska verkligheten vet alla vad som gäller. Eller hur? Alla vet exakt vad som gäller. Du ska alltid tvätta händerna, du ska nysa i handväcker, du ska inte gå ut om du är förkyld, du ska undvika att hälsa på äldre personer och andra som är i riskgrupper. Du ska hålla avståndet till människor, man ska undvika att samlas i större grupper. Det finns inte någon som kan ha missförstått den här informationen, varken från Finlands regering eller från oss. Men det finns just här och nu idag inget lagstöd, varken i Finland eller hos oss, för att säga att restaurangen måste stänga. Det finns det inte. Det är möjligen nu att det här uttalandet kan väcka en viss irritation, men så är det faktiska läget. Men alla förstår innebörden i allting annat som är taget. Så att när verkligheten och kartan inte stämmer överens så brukar jag gå på verkligheten. Finns det en politisk vilja att hålla restaurangerna öppna här på Åland? Jag vet att näringsminister Fredrik Karlström hade ett möte med Ålands näringslivs restaurangutskott idag på förmiddagen. Och om jag förstår, vi hade bara en helt kort diskussion, men om jag förstår riktlinjerna eller önskemålen därifrån, det var att man skulle göra samma som man gör i riket. Det är klart att det är också en splittrad bransch, precis som alla andra, med olika förutsättningar och olika verksamhetsmöjligheter och så vidare bortåt, men det var majoritetens åsikt. Finns det några indikationer på att det skulle kunna begränsas också andra sorts verksamheter och butiker? Nu har du ju pratat om andra dagligvaruhandeln. Jag tror att det är helt avhängiggjort av hur siffrorna ser ut, alltså hur snabbt antalet insjuknade ökar. Och hur stor del av de som insjuknar i landet Finland som behöver sjukhusvård, intensivvård eller respiratorvård. Jag tror att det är det som kommer att styra handlingen fortsättningsvis. Men det är bara
en uppskattning, en tro från min sida. Jag kan inte verifiera det närmare. Det är ett svårt läge. Det går inte att komma ifrån. Det är inte ett svårt läge bara för oss. Det är ett svårt läge för landet Finland. Det är ett svårt läge för Norden. Det är ett svårt läge för hela världen. Och det är svårt att kanske riktigt hinna med. Man skräms lite av utvecklingen. Jag skräms lite av utvecklingen till exempel i Italien. Där det är så otroligt många som avlider på så väldigt kort tid. Och du får vara två personer på en begravning. Att det är liksom så hårt begränsat. Manhattan i New York är helt folktomt. Det finns ingenting där. I Australien får du knappt röra dig ut längre. Vissa länder har gått in för undan. Alltså, du inte får röra dig fritt alls. Du får inte gå ut överhuvudtaget. I Indien planerar de utegångsförbud nu för x antal miljarder. Alla länder tar till olika åtgärder. Man försöker efter bästa praxis hitta lösningar utgående från det egna landets möjligheter. Men det är en svår situation. Vi är nog tyvärr bara i början på den ännu. Du kanske låter lite onödigt pessimistisk, men emellanåt så blir man kanske lite fundersam. Det gäller den pedagogiska utmaningen, gäller att få varje ålänning att förstå att allas insats räknas. Allas insats är viktig. Precis varenda en. Och alla måste och ska ta sitt ansvar. Och det här blir en knöcklig vardag för oss alla. Vissa lider mer, andra lider mindre. Men det är ett jättesvårt pussel som läggs överallt. Och det gäller att få ihop de här bitarna på något vis på slutrakan. Och det är klart att vi kommer att göra det. Men det kommer att ta ett litet tag. Och vissa kommer att lida på vägen. Vissa företag kommer att gå i kull. Men så ser verkligheten ut. Men nu ska vi inte måla hin onde på väggen. För det finns också en framtid. Och den kan vi ordna tillsammans. Bara vi kommer igenom det här så. Det finns alltid hopp. Nu tror jag att jag slutar här faktiskt för idag. Tack för att ni har lyssnat. Tack. Då tackar vi för att vi önskar att ta en lösning på den här presskonferensen och lämnar vi över till Ålandsen.